Wibble. Är det Ann Wibble? Nej, det är det inte. Träffas Ann Wibble. Mm, och du heter? Von Schinken. Mm. Ja, Von Schinken här. Hej. Jag skulle bara tipsa om att er partikollega Bengt Westerberg kommer att grillas i ett program i TV2 på onsdag kväll. Ja. Och därför så kommer också Yrsa Stenius, en porrfilmsskådespelare, och Rolf Wikström. Ja. Och jag tänkte att eftersom Bengt Westerberg är med, det kanske kunde vara intressant. Ja. Ja, det var bra att veta. Ja, visst var det det. Men säg för guds skull inte att det kommer från mig. Så, tack så hjärtligt. Tack. Hej. Frågor och svar om miljön inför EU-omröstningen i Miljömagasinet Effekt om 45 minuter klockan 21:15. Men först söndagens sporthändelser i Sportspegeln.